Hej allesammans och välkomna till ytterligare en årsfavoriter. Och idag ska vi prata om 22 produkter inom spektrat skönhet som har varit extra bra. Det här är alltså några av mina absoluta favoriter från 2022. Och jag har valt ut 22 stycken för att göra det enkelt för mig. Det är hudvård, hårdvård, verktyg, necessärer, you name it. Allting som inte är smink. Sminkvarianten finns redan uppe på min kanal om ni är sugna på att se den. Men nu är det fokus på det andra. Förra året har jag gjort hudvård och andra skönhetsprodukter separat. Men i år kände jag, nej vet du vad, idag så kör vi det här. 22 favoriter i en och samma video. Och jag ska säga det, jag tittade igenom igår eller förrgår när det nu var, när jag spelade in den här, mina årsfavoriter från förra året. Och jag älskar fortfarande och äger fortfarande varenda produkt i mina årsfavoriter från förra året. Och jag tycker att det talar lite för att ni definitivt borde se dem om ni inte har tittat på dem. Nu tänker jag att vi hoppar in i den här årsfavoriterna. Glöm inte bort att prenumerera om du inte har varit här tidigare eller inte har tryckt på prenumerationsknappen än. Jag heter Margareta och året ut, eller året om, så gör jag skönhetsrelaterad content här på min YouTube-kanal, Instagram, TikTok etc. Och om jag får säga så själv så är jag väldigt rolig. Och det får man inte säga för då säger alla, men då är du ju inte rolig om du måste säga att du är rolig. Hur som helst, så taggad på att få göra den här årsfavoriterna. Vi har lite parfym också, vi har, eller okej, vi har mycket parfym. Så, jag är taggad. Vi ska ta det största direkt, nu kommer det riva ner saker, bli inte rädda. Är ni beredda? Okej, det var inte så farligt som det började. Det första jag vill prata om är det här. Min är tyvärr lite stain för att den var med i en liten krasch på flygplanet. Men jag har lyckats få bort de flesta. Det här är min necessär ifrån märket My Molimenti. Och My Molimenti, nu är den här inte riktigt tom men jag orkar inte plocka ut den för jag ska åka någonstans i övermorgon typ. Den ser alltså ut så här. På insidan den är stor, den har lite fack. Den har också ett litet fack här uppe där jag brukar ha mediciner och lite pads och så. Det här är, handen på hjärtat, den finaste necessären jag någonsin har ägt. Och den här brukar jag ha med mig överallt när vi reser. Med allting, typ så här hårvård, hudvård och så. Och sen brukar jag ha en liten till med smink liksom vid sidan om. Jag önskar att de gjorde det exakt den här i en lite mindre storlek. Så jag kunde ha en, ni vet, för smink och en till allt det andra. Men alltså det här är den bästa necessären och den finaste necessären som jag någonsin har ägt. Definitivt en av de bästa köpen under hela 2022. Absolut ljuvlig, jag tror att den här kommer i flera färger. Men när de släppte den här limiterade färgen, jag bara, eller jag tror att den här limiterar. Så bara... I love you boo. Så definitivt en av de bästa köpen under hela 2022. Och nu ställer jag ner den på marken så att jag inte river ner den. Bara för att vi pratade om My Molimenti. Den här får jag egentligen inte prata om, min är lite skitig nu. Men det här är alltså hårborsten från My Molimenti som var med i årsfavoriter förra året. Och det är min absoluta favorithårborste. Jag tänker aldrig ta tillbaka det. Den är... helt ljuvlig, alltså jag älskar den här så mycket. Den här färgen är från 2022 så jag fuskar lite. Men det här är My Molimentis hårborste, en limiterad färg som de hade. Den är tyvärr redan slutsåld men originalet finns. My boo, my favorite. Men slutet här på 2022, och då menar jag verkligen slutet, typ sista månaden, då ramlade in en till hårborste i mitt liv som jag har älskat nästan lika mycket som My Molimenti. Och det är den här, den är från märket Traneskog. Eller ja, jag tror att det är Traneskog i alla fall. Och jag är ganska säker på att det är en frisör som har tagit fram den här. Det här är Soothing Brush by Traneskog. Och den här är större än My Molimenti, om ni ser, bredare liksom, man måste säga rundare. Och den är ljuvlig att hålla i och funkar sjukt bra. Jag älskar de här penslarna som har lite resvinhår eller, och själva bristlen. Den här är så bra, den är också så skön att hålla i. Den är lite tråkigare tycker jag utseendemässigt, men det antar jag att de skulle kunna släppa precis som Elin från My Molimenti gör, så här lite roligare färger som de vill. Men jävlar vad trevlig hårborste. Det var bara tvungen, alltså jag har inte kunnat sluta använda de här, så jag var tvungen att bara ta med den. En hårborste är en jävla investering. En dålig hårborste kommer slita på ditt hår som fan. Och såna här typer av hårborstar sliter ingenting och ger en fin glans. Och ja, I love it. Snälla, hur mycket kan man borsta sitt hår idag? Det här var lockigt när jag började idag. Ja ja, det är för att det regnar idag. Never mind. Så det kan jag säga, hårborste. En hudvårdsprodukt. Jag kan ha testat den här i slutet av 2021, men alltså jag har älskat den under 2022. Det här är från märket Naturi, eller jag tror att märket heter Naturi. Det är deras Hatumugi Skin Conditioner. Och det här är alltså en svinbil, den har kostat typ 100 spänn för den här stora. Och det är helt enkelt en essens som man lägger ut i handen så här.
och klappar in i huden som ett utvarssteg. Ger en sjuk plumpighet, återfuktande känsla. Och det här är verkligen en budgetfavorit som jag aldrig kommer släppa. Ni vet att jag älskar, den var ju med förra året i års favorit till exempel, Dr. Circle Kombucha Essence. Men fan, den här är riktigt bra. Det är inte riktigt samma typ av produkt. Den här har mer fukt och jobbar typ mer med att hur den ska kännas frisk och återfuktad och så. Medan kombuchan är lite fetare. Så om ni har upplevt att den är lite för fet också, så är det här ett sjukt bra alternativ. Och den är verkligen så himla bra. Jag brukar också lägga klappa in i flera stycken lager. Och definitivt en av de bästa hudvårdsprodukterna som jag faktiskt någonsin har testat. Och det är en J-beauty, om jag inte minner mig. Alltså japansk beauty. Ljuvlig. Finns också en kräm till som jag tycker om, men jag tror att jag kommer älska på sommaren. Okej. Vad ska vi börja? Oh, vi kör en liten fusk. Det här är egentligen, jag visste inte vilken av dem jag gillar mest. Och sen insåg jag att jag gillar dem mest i kombination. Och det här är någonting som jag är väldigt taggad på. Ni vet märket Dermaceutic. Det är deras retinol jag använder exklusivt. Deras Cosutic och många av deras produkter är några av mina mest använda hudvårdsprodukter genom tiderna, punkt slut. Det här är ett nytt märke som heter Elementre. I don't know. Och det här är skaparen utav Dermaceutic som har släppt ett nytt märke. Och jag fick de här. Det här är nya, eller relativt nya förpackningar. Men jag har testat allihopa de här tre som är slut. För att jag fick de här kanske slutet av sommaren innan de liksom lanserades. Det är på Skin City i Sverige, tror jag, exklusivt. Ungefär i samma prisklass som Dermaceutic, ungefär samma tänk bakom dem. De är ganska så här, du vet, lite tråkiga, lite doktortexter och sånt. Men här får man verkligen vad man betalar för. Jag har absolut älskat både Illuminating Serumet, vilket inte jag trodde att jag skulle göra. För det är 30% vitamin C-komplex med ferulic acid, vitamin E och så. Men jävlar vad den här är bra. Alltså det kan vara det bästa vitamin C-serumet någonsin. Och vi pratar om det här. Jag har pratat om det här ganska många gånger i år, framförallt på min Instagram, att vitamin C är liksom inte min grej. Men när vitamin C-produkterna funkar för min hud, så är det typ det bästa som har hänt min hud. Och det här är en sån produkt från Element 3. Jag bestämmer bara att jag säger så. Tillsammans med Recovery Mask creamen då, den har 8% pantenol, shea butter och squalane. Som ni har, en ganska fet och rik produkt. Vi ska se här. Den här är nästan slut, insåg jag. Det här var inte min nya flaska. Ah, jag fick ut lite i alla fall. Den är liksom ganska rik, jag tror att ni ser. Jag har köpt en ny sån här redan faktiskt. Absolut ljuvlig. De här produkterna är sjuka. Och sen då, den här moussen är jag också chockad över hur mycket jag tycker om. Jag har inte använt den så jättemycket nu för att mina eksem har varit ganska aktiva. Och då håller jag mig borta ifrån aktiva produkter ganska mycket. Men det här är en skumrengöring som har AHA i sig, som alltså är milt exfolierande. Så det jag brukar göra är att jag tvättar ansiktet, och innan jag sköljer bort ansiktet, alltså innan jag sköljer bort rengöringen, så låter jag det bara sitta lite grann. Så exfolierar det milt. Och de här ser jävla bra. Och jag är så taggad på vad mer det här märket kommer att dyka upp med under 2023. För att Dermaceutic, som sagt, alltså det är så bra. Alltså där snackar vi hög kvalitet på hudvård. Och det här är verkligen det här är liksom inte, det här är inte frampissat för konsumenter, utan det här är professional skincare. Och svinbra. Så jävla imponerad i alla fall av det märket. Ni vet att mitt absoluta favorittorrschampo är det som står här. Det är nästan slut. Det är Living Proofs Perfect Hair Day Dry Shampoo. Och under 2022 så släppte Living Proof deras nya Advanced Clean Dry Shampoo. Och det här är en av de första torrschamporna i världen som faktiskt rengör ditt hår. Inte bara ger illusionen av renare hår. Och jag tycker att den här funkar lika bra som originalet, bättre kanske till och med. Men den stora fördelen med den här är att jag vet att många utav er tycker att Living Proofs torrschampo doftar ganska starkt. Och det gör inte Advanced. Alla torrschampon doftar lite grann, nu har jag något i ögat, utmärkt. Alla torrschampon doftar lite grann, men det här är så bra. Nej men alltså det här är så bra, verkligen. Och jag kan inte rekommendera det här nog. Vill du ha ett riktigt bra torrschampo som inte irriterar eksem eller gör din hårbotten torrare och så, så är definitivt Living Proof the way to go. Och ni kommer se att Living Proof har snabbt under 2022 blivit ett av mina absoluta favorit hårvårdsmärken. Eller hårstyling/vårdmärken.
ser så mycket fram emot att dyka in i Living Proof mycket, mycket mer under 2023. Så, I love you. Men den hårvårdsprodukten som har tagit mig mest med storm under hela, och då menar jag hela 2022. Jag testade den första gången i augusti tror jag. Och efter det så har jag använt den varje dag sedan dess. Eller varje gång jag har fixat håret efter dess. Och det är den här, jag tror att jag är på min tredje flaska. Den här är ganska ny så att jag undrar om det här är tredje. Det är det nog. Det här är från märket Amika. De var med på Daisy Beauty Expo i augusti. Och då fick jag med den här hem. Det här är The Shield Anti Humidity Spray. Och det här är alltså en... Alltså från början så är det en, alltså det ska läggas lite som ett lager på håret för att stöta bort fukt. Och ja, det gör den, den funkar jättebra till det. Ni vet ju att jag älskar den här typen av produkter när vi pratar om mina ultimata favoriter som typ så här. Nej, ni ser inte dem här uppe, men Color Wow Dream Coat till exempel gör ju det. Men det här är ett torrt, alltså förstår ni, det kommer i sån här form. Torrt värmeskydd som passar ljuvligt på mitt hår. Och det har typ blivit mitt absoluta favorit värmeskydd någonsin. Förra året till exempel i mina årsfavoriter, om inte jag missminner mig, så vann, eller liksom så visade jag Indie Beautys värmeskydd torra. Och det är ett helt fantastiskt värmeskydd. Men det luktar ju också ganska mycket. Och jag insåg typ inte hur mycket det doftade förrän jag testade ett annat. Så absolut det bästa värmeskyddet på den här jorden. Jag ska köra en parfym, ett märke som jag verkligen vill lyfta. Och jag har tagit fram min favoritparfym. Det ser inte ut som att jag använt jättemycket, men det har jag. Ni vet att jag har typ 200-300 parfymer kanske. Det är min absolut största hobby i livet att samla parfymer. Och jag tycker att det är ljuvligt. Och märket Essence är ett svenskt parfymmärke som Jonna har tagit fram. Som, jag har ingen parfym på mig idag faktiskt. Åh, det luktar så gott. Och Jonna... Jonas koncept med Essence är att ta fram billigare alternativ till redan gjorda parfymer, förstår ni? Det är inga raka dupes, alltså man har inte bara tagit ett recept och bara tjupsat en annan liksom, etikett på, utan de tar fram dofterna själv och de testar och de håller på. Och alla parfymer är olika på alla människor, vilket betyder att en solklar dupe för mig behöver inte vara en solklar dupe för dig så. Det här är en av mina favoritparfymer, inte kanske min absoluta favorit. Jag tog den som jag har använt nu i veckan väldigt mycket som drog fram. Men det här är Fleur Cherie och det är alltså deras dupe på Baccarat Rouge. Och den har jag också, jag tycker de är lika. De är absolut inte identiska men väldigt, väldigt lika. Och Essence är verkligen, alla parfymer har kostat 350 kronor. Det är 50 ml flaskor om jag inte missminner mig. Jajamän. Och som sagt, det är ett svenskt... märke och Jonna och de, Jonna och hennes man, och de har också ett supersött gulligt barn. De tillverkar, eller de packar alla order och allting ifrån deras källare. Och det har gått så bra för dem i år, tror jag. Alltså illusionen i alla fall utåt är det, med all jävla rätt. Skitroligt märke, superroligt att få vara med från start tycker jag. Jag har nästan alla deras dofter. Jag har inte, det var någon som var sen i det senaste släppet, men jag får väl köpa och komplettera med det snart. Men alltså, wow, så roligt. Tycker definitivt att det ska kika in. Och jag tycker det är jättekul. Och Jonna, alltså jag känner inte Jonna, men det känns som att jag känner henne, för hon är så himla personlig på Essence kör mycket på TikTok. Och hon är så himla personlig och härlig där, och det gör mig så glad. Så, really good perfume. Bästa rengöringen. Den här har också släppts under 2022 och jag är typ i chock över hur bra den här är jämt. Det här är från Budgie, som är Kicks egen, ett utav Kicks egna märken, och det här är så kallad K-beauty, alltså de är framtagna och gjorda i Korea, vilket ni fattar ju. That's life, så att säga. Och det här är deras avocado cleanser. Det är deras Nourishing Avocado Water Gel Cleanser. Och den här släpptes, hade jag inga förhoppningar. De släppte också ett cleansing balm i det här släppet och två stycken krämer. En lite lättare kräm och en lite fetare. Men den här jävla rengöringen, typ jag vet inte, 140 spänn kanske eller någonting sånt där. Och den är så bra, alltså den är så bra. Det här är, åh, skiter jag i det blå skåpet nu? Nej fan, jag skiter fan inte i det blå skåpet. Det här är min absoluta favorit icke oljerengöring. Alltså det är för mig två kategorier. Och rengöring är i två steg, en oljerengöring först och en vattenbaserad sen. Och det här är min favorit vattenbaserade rengöring. Den är så jävla bra. Den är krämig och löddrig och lämnar min hud så ren utan att torka ut mig ett skvatt. Årets
kanske bästa hudvårdsläpp alls faktiskt. Och jag kommer länka den här nedanför. Jag lovar inte att det finns kvar när den här videon går upp, för det är några dagar. Men jag såg att julkittet med den här och cleansing balmet, som för övrigt också är skitbra, jag tycker bara burken är lite liten, finns för 50%. Så jag länkar det också nedanför. Jag skriver typ budget julkit. Finns det kvar så finns det kvar. Annars kanske det finns kvar i era Kicks butiker. Så kika där i så fall. Men 50%, då får ni typ den ena produkten på gratis. Så svinigt bra. En hårprodukt till. Nej, vet du vad, vi ska ta den här hårprodukten. Living Proof har som sagt verkligen tagit mitt hjärta det här året. Det är inte så att Living Proof för mig har varit helt nytt, men de har verkligen, ja, de har varit så jävla bra i år. Jag älskar dem så mycket. Och precis i slutet av året, jag tror kanske i november, så släppte de en ny produkt. Och det här är en bondingprodukt. Jag pratade om det förra årets årsfavoriter, hur mycket jag älskar K18, det har inte ändrats. Det här är Living Proofs nya Triple Bond Complex. Och det här är antagligen, och jag säger antagligen för att jag måste testa typ hela förpackningen eller lite mer innan jag kan säga någonting säkert. Men jag har använt det regelbundet sedan den dagen jag var på presstest av det här, eller vad man ska säga. Det här är kanske potentiellt den bästa bonden som jag någonsin har testat. Bara för det har jag den inte i håret idag. Det här är alltså en bondingprodukt som på typ 10 minuter värme aktiveras och bondar ihop ditt hår. Jag önskar att jag kunde förklara mycket mer djupgående, men jag kan säga att Living Proof är verkligen ett hårvårdsmärke som har forskning bakom sig. Det är inte typ så här lite håret ser bättre ut, lalala, utan det finns så mycket forskning. Och är ni sugna och intresserade över hur tekniken, eller vad man ska säga, bakom den här funkar, så tycker jag att ni ska titta på det. För jag har sett så sjuk forskning. Och jag är verkligen sjuk. Jag fattar att den är vinklad för försäljning eller så. Men det är, my god, den här är så bra. Jag vet inte, jag har inte märkt så tydlig skillnad med någonting. Jag har pausat K18 sedan jag fick hem den här, för att testa den här ordentligt för er. Jag kommer göra någon typ av längre recension, jag vet inte riktigt, men jag är faktiskt ordentligt chockad över hur bra den här är. Och ja, den är så jävla bra. Jag vill bara säga det. Jag har ju såklart lite mer parfym. En parfym, jag satt och tänkte, jag öppnade min parfymlåda. Ni vet ju vilka mina favoritparfymer är, ni vet vilka som har vunnit årsfavoriter tidigare och så, annars får ni titta på de videorna. Och jag satt och tittade på verkligen så här, vilka parfymer har jag använt så jävla mycket i år, så, eller 2022 då, som är nya eller som är nya för mig det året. Och en som verkligen sticker ut, och då är det här en ny flaska nyligen, alltså jag har tagit slut på en hel sån här flaska. Förstår ni hur löjligt det är under hela 2022? Och det här är Kajalis. Inte senaste nu, jag har köpt det så senast och så. Det här är Eden Juicy Apple. Och nu har jag lite parfym på mig redan, men det här är den mest magiska, och nej, den här kommer jag nysa av, jag gör alltid det så fort jag sprider ut den. Det här är den mest juicy apple, den är superfräsch, den är lite söt, nu kommer jag nysa. Äppeldoft, alltså Kajali är, för som inte vet det, Huda Katan och Mona Katan som är Huda Beautys syster, deras parfymmärke. Och deras kvalitet på parfymer är unbelievable. Jag tror att jag har 7 nu. Plus några minisar. Och alltså de är så bra. Nej, men de är så bra och de är så goa. Och de håller så länge och kvaliteten är utmärkt. Och flaskorna är snygga. Och de säljs i 10 ml, 50 ml. Jag tror att det är 10, 30, 50, 100. Och man kan köpa vilket som. Jag önskar att jag hade köpt den här i 100 första gången. Obby, eftersom jag har använt slut på en 50 redan. Och nej, men alltså den är så fin, den är så god och jag kan inte beskriva den nog. Gillar du en söt men fräsch och citrusig doft så kommer du älska den här, för den är sjuk i huvudet alltså. I'm just saying. Då har vi att prata om det här. Är ni trötta på mig på Instagram än? Det här är alltså små moln. Ja, ni ser inte ett jävla dritt här, men ni kan ju se på utsidan. Det är alltså små moln eller månar, de är större alltså, som man sätter på finnar eller clusters av finnar och går och lägger sig. Man kan ha det på dem också, det är inte jättelätt att sminka över dem, och går och lägger sig och vaknar med en betydligt mindre finne, eller den är borta helt. Och det här är liksom, måste sätta mig bättre, sitter som ett käpparsel. Det här är liksom, har du inte testat de här
så måste du testa de här. Om du är tonåring och får tonårsfinnarna, du måste testa de här. Om du är som mig som får sjukt mycket hormoniell akne i samband med min menstruation, så kommer du vilja testa de här. Om du bara får den enstaka finnen, om du är man, om du är kvinna, om du är någonting annat. Alltså, det här är någonting som alla borde ha. De här är så jävla bra. De är givetvis svenska, cruelty free, veganska. Och de är så bra. Och Maria, som är en av delägarna i Common Clouds, är universums sötaste kvinna. Alltså, hon är så god. Jag har fått äran att träffa henne några gånger under 2022, som inte har med Common Clouds att göra. Och nej, men hon är ljuvlig. Alla är ljuvliga i det här företaget som jag har pratat eller någonsin så. Men wow. Och de är också gjorda i Korea, vilket är all the shizzle, eftersom Korea vet verkligen vad de gör. Det här är the best pimple patches. De sitter så bra, de är så gulliga. Och de gör underverk. You need to try them. Jag har två stycken värmeverktyg. Den här köpte inte jag under 2022. Men jävlar vad jag har använt den under 2022. Det här är ifrån märket Hot Tools. Det här är deras värmeborste. Den roterar inte. Men den blåser alltså ut värme. Och man kan föna håret. Och ni vet att jag äger en Dyson Airwrap. Jag tycker om min Dyson Airwrap, men jag älskar min Hot Tool. Och det är just den här längden som jag har nu, och lite kortare, och jag tror också lite längre sen, så absolut avgudar jag den här. Den är ljuvlig på alla sätt och vis. Blåser håret så fint. Jag har haft en Revlon tidigare. Jag vet att det finns några gamla videor där jag använder den. Nu sitter lite hår här, för jag använde den igår när jag hade tvättat håret. Men problemet med Revlonen är att den sliter på mitt hår ganska mycket. Så den tuggar på mitt hår. Och det gör inte den här. Eller i alla fall inte alls lika mycket. Man måste ju givetvis vara försiktig ändå. Så att man inte, du vet. Ja, men så att man inte knucklar in den någonstans. Men alltså, den här är den bästa värmeborsten som jag har testat. Jag har testat flera från Remington, Babyliss, Revlon då. Vad har jag testat mer? Det känns som att jag äger någon mer. Jag ger ju bort dem där givetvis när jag inte har någon användning för dem. Men att den här är så jävla bra. Det är universums bästa värmeborste. Och det tänker jag ta gift på. Okej, okay, då är vi överens. Jag visar väl den andra värmeverktyget också. Ni vet redan, jag försöker inte lura någon. Eller jag försöker aldrig att lura er. Men jo, här borta är den. Jag ska bara se om jag kan dra den. Ni vet ju att det här är min favoritvärmeverktyg. Oj, tänk om den hade varit varm nu. Det var den inte. Den är inte ens i. Det här är Remingtons Coconut Curler. Den vinner alltid alla års favoriter. Och den vinner alltid alla ultimata favoriter. Och det är min favoritgrej. Men jävlar vad jag har varit inne på The Original GHD. Jag har alltså tre GHD-plattänger. Eller stylers. Jag har Gold, Platinum och den här. Det här är original. Och den är också omgjord under 2022. Vilket jag tycker är väldigt nice. Det här är alltså en ganska standard styler på alla sätt och vis. Kvaliteten som GHD har är ju utan dess like. Alltså jag älskar GHD, har alltid gjort. Min Gold har jag haft i 9 år nu kanske, eller något sånt. Det är det första värmeverktyget som jag någonsin köpte till mig själv, tror jag, som inte jag fick typ i julklapp eller du vet, någonting sånt. Och den håller fortfarande utmärkt kvalitet. Jag älskar allting som har med den här GHD:n att göra. Och jag har verkligen gillat, nu har mina lockar lagt sig tyvärr för att jag har varit ute i regnet. Men jag har börjat älska att göra de här lite mer beachwaviga lockarna istället för korkskruvarna. Och jag tror att det handlar om att mitt hår har börjat växa ut lite och tycker att det är nice. Absolut utan att överdriva, världens bästa plattång. Och det säger jag verkligen. Men det är sagt, alltså ni vet, jag älskar Remington. Jag älskar coconutplattången också, alltså den rosa från Remington och så. Men kvaliteten är annorlunda. Du betalar väldigt, alltså för någonting väldigt annorlunda. De är billigare, gjorda billigare och kommer att gå sönder fortare. Det betyder inte att de är sämre. Det är bara att här får du en investering. Och tar du hand om det här verktyget så kommer du kunna ha den i 10 år. Plus att det är typ den lyxigaste presenten du kan få eller ge någonsin. So that's what I love. Behöver vi ens prata om Wish Trend Mandelic Acid. Oklart om den första gången jag testade den under 2022. Mycket tveksamt. Jag skulle säga att första gången jag testade den var början av 2021 kanske. Men under 2022 så har jag fallit bottenlöst förälskad i Mandelic Acid från Wish Trend. Återigen, förra årets alla förra årets favoriter fortsätter ju följa med mig i livet varje dag. Och jag pratar väldigt mycket om
fortfarande om Paula's Choice BHA toner. Men den kan också vara ganska rivig och ganska stark. Det här är liksom baby. Det här är baby-syrran till BHA. Det här är en AHA Mandelic Acid Skin Prep Water. Som är en milt exfolierande ansiktsvatten som passar alla. Om du är lite yngre, du vill börja exfoliera. Eller om du aldrig har exfolierat tidigare. Du har lätt att vara känslig. Du har lätt att, du vet så. Så med alla produkter så är det ingen garanti att du kommer kunna använda den givetvis. Alltså alla är olika och vi har allihopa olika typer av känsligheter. Men det här är en väldigt bra exfoliering att börja med om du inte har gjort det än och vill testa en kemisk exfoliering och inte en fysikalisk. Den är absolut ljuvlig. Världens bästa, verkligen. Så jävla bra. Jag har en till exfolieringsprodukt. Jag vet inte varför jag har slängt i två så här, men jag kunde inte låta bli, vet ni. Det här släpptes, det är ingen hemlighet att Dermalogicas absolut måste vara deras bästa, eller är deras Daily Microfoliant. Det är ett enzympuder som man tar ut i handen med vatten och löddrar upp tills all textur är borta. Som en enzympeeling. Och det här är deras nya variant av den. Den älskar jag för övrigt. Alltså wow, vad bra den är. Det här är deras nya som heter Daily Milkfoliant. Och är en precis samma princip som Daily Microfoliant. Men den är... vad ska jag säga, den är snällare, mildare och den har som sagt mjölkenzymer som hjälper till att exfoliera huden. Perfektion om du har känslig hud. Perfektion om du vill exfoliera väldigt milt. Perfektion i kombination någon dag i veckan med kanske något annat. Ja, men du vet, den här är så bra. Den här är så bra. Helt vegansk, fantastisk grej. Och det här är då den stora förpackningen. Och som ni ser, det kommer som ett puder om man aktiverar själv med vatten. Absolutely marvelous. Ja du, har mycket saker kvar hörni. Ni kommer aldrig härifrån. Ni vet, frans och ögonbryns och frans serum. Alltså ni vet, jag har testat en del. Min absoluta favorit genom tiderna som jag har använt i flera år är ju Rapid Lash. Jag tycker att de är svinbra. Jag har också testat Revita Lash, också bra. Jag har testat X-Lash som jag inte alls tyckte om. Och nu senast ut så har jag testat Grande Lash. Lush och Brow. Och wow! Jag har fått finare betyg än all... Alltså finare resultat snabbare än alla de andra. Älskar allting med den här. De är också större. Alltså innehållet är större. Och blir därför, även om de kanske är... Nej, jag vet inte om de är dyrast. Det är inte säkert att de är det. Men de är i det dyrare spektrat helt klart. Men jag har aldrig fått så fina resultat alltså, som av de här. Jävlar vad fina resultat. Mina fransar... Alltså jag vet inte om ni ser det idag. Jag vet inte hur trött det börjar bli. Men jag har alltså inga fransar på mig idag. Mina fransar har blivit många, många fler. Inte blivit så jättelånga än. Men jag kanske inte har den typen av gen heller. Så det gör jag inte så mycket kanske. Man kan ju bara förbättra det man har. Men mina bryn blev ju kaos efter ett browlift här i höstas. Och den här har bara dundrat på mina bryn. Så jävla bra. Jag älskar frans och brynserumet ifrån Grande. Och kommer definitivt att använda dem. De här är snart slut, de här tuberna. Och jag köpte faktiskt nya på Black Friday. Nej, på mellandagsrean. Då var de 20 eller 30% nedsatt. Så då passade jag på. Jag har också, och här kunde inte jag välja, och jag sket i det, jag tog fram allihopa. Jag har gjort ett betalt reklamsamarbete med de här i 2022. Och jag har fallit pladask. Fy fan vad jag tycker om de här. Så mycket faktiskt att jag har gett bort 6 såna här julklapp. Kan ni tänka er, alltså av olika de här. Det här är myskdofterna ifrån märket Alyssa Ashley. Och jag har pratat om de här 1000 gånger. Det finns en video där jag pratar om de här mer specifikt. Och jag har 4 stycken lux inspirerade av de här parfymerna. Och det är ett betalt reklamsamarbete. Det är ju givetvis inte det här. Och alltså wow. Jag kan säga att min syster är besatt av Red Berry Musken. Min favorit är Amber Musk som är så här vaniljig och muskig. Och mamma älskar White Musken. Alltså du vet, jag har gett bort såna här till alla julklapp. Alla har fått en sån här. Du får en Alyssa Ashley parfym. Och du får en Alyssa Ashley parfym. Och du får en Alyssa Ashley parfym. Och de här är så jävla ljuvliga. 299 spänn tror jag 50 millan ligger på. Väldigt billigt. Väldigt billigt. Finns i alla fall på Lyko då. Jag vet det för att det var där reklamsamarbetet var. Jag vet faktiskt inte riktigt vilka fler ställen som säljer Lisa Ashley. Jag har köpt mina nu då som jag gett bort i julklapp. Från Lyko. Men jävlar vad de är bra. Jag länkar dem oavsett här nedanför. Och det här är några av de trevligaste dofterna som jag någonsin ägt.
Och de är fantastiska. Också från ett betalt reklamsamarbete från start. Jag har använt den här sedan mitten av sommaren en gång. Gjorde ett betalt reklamsamarbete i höstas med den här. Det här är Oral-B's senaste tandborste. Den här är heller givetvis då inte reklamsamarbete. Alltså fy fan, jag trodde aldrig att jag skulle tycka så mycket om en tandborste. Så jävla otippat och så jävla random och så jävla konstigt. Men den här har gjort allting så mycket roligare. För det första, nu är den död bara för det. För att jag packade upp precis, jag kom precis hem från en liten trip. Och den dog på trippen och jag har inte hunnit sätta den på laddning. För den har legat i lilla korgen. För att jag skulle ha spelat in den här videon igår. Men den har en jättefin display. Den säger när man är klar, den säger så. Och framförallt så har den en liten disk som sitter i mitt badrum. Som har instruktioner, den säger om man gör för hårt, om man gör för, ja men du vet, alla såna här grejer. Och den framförallt ger en beröm när man har klarat sig, man har borstat tillräckligt och man har tagit alla zoner i munnen. Och ja, den är jättedyr. En av mina största problem med min psykiska ohälsa generellt är att saker som andra tycker är givna, borstat händerna, betala räkningar, ja men du vet, alla såna här grejer, du vet, jag skjuter upp det och jag skjuter upp det och jag skjuter upp det och jag skjuter upp det lite till. Och ofta skiter jag i det och hittar på alla ursäkter jag kan i hela världen för att titta på det. Så jag började använda den här tandborsten i somras. Så har jag nästan inte missat någon tandborstning. Och jag tycker att det känns som en stor win för mig. Jag fattar att det inte är en sån problematik för alla och en del kommer säga gud vad äckligt och du vet såhär så. Men det handlar om, ja, det är livet är inte alltid lätt för alla alltså. Och jag absolut älskar lilla tandborsten från Oral-B, det är nya IO 10. Och I love you, so nice. De här har gått så jävla viralt under 2022 och the amount of times, alltså jag vet inte, jag tror att videon på den här på TikTok har typ 1 miljon visningar vid det här laget. För det här är Pure & Care Hydrogel Eye Mask i Gold. Det här är så jävla bra ögonmasker. De har sålt slut på överallt. De här finns då bland annat på Normal och på några ställen på nätet. Om jag hittar några i lager så länkar de här nere. Annars så finns de på Normal. Och det här är alltså Golden Eye Masks. Och låt oss bara säga att det här är antagligen de bästa ögonmaskerna jag någonsin har testat. De kostar typ 60 spänn för 30 par. Och det är alltså 1 krona styck eller 2 kronor per användning. Och de är, ah, den är så jävla bra. Alltså den är så bra. Världens bästa såna här. Jag skulle slänga i några andra lite dyrare favoriter. Sen insåg jag, fuck no, de här är fan bättre. Och jag har använt dem sjukt mycket och gått så dunderviralt. Så med de här under 2022. 2 produkter kvar har jag. Vi har bland annat Mantle, är ju ett av mina favoritmärken. Mantle är ett svenskt CBD-märke som gör helt sjukt trevlig hudvård. Och de har släppt jättemycket trevligt under 2022. Bland annat den här som jag absolut älskar. Det är deras Calm Balm i i barnform så här, eller i en tub liksom. Men någonting som jag verkligen sticker ut ifrån Mantle, det är The Rebound Serum. Och det är ett peptidserum, givetvis då med CBD, som stärker och bygger upp huden. Och den här har en helt fenomenal konsistens. Och den är så jävla bra. Är det någonting som jag älskar med Mantle är att de släpper så jävla väl uttänkta släpp för att komplettera hela deras range. Och det här var ett otroligt efterlängtat litet tillägg. Jag älskar deras glow serum. De gör så mycket bra produkter, de har så mycket bra produkter. Men jag saknar verkligen stärkande produkt för min hud. Och det var ett helt fantastiskt släpp. Så därför var den med. Mantle är ett av mina favoritmärken. Jag har jobbat med dem en hel del förut. Jag hoppas att jag kommer få jobba med dem i framtiden. Och ja, men den är så bra. Den är så bra, så bra, så bra. Vad är det sista jag har då? Jo. Vi är tillbaka på Living Proof. Jag har hittat det. Ni vet, länge så var Unite 365 mitt favorit hårspray. Sen har det varit slut i lager för övrigt. Hur länge som helst. Så jag har letat efter ett nytt hårspray. Nu har jag hittat det. Det här är världens bästa hårspray, punkt slut. Det här är Living Proofs Flex Hairspray. Och vad är det bästa med den här? Det är bra på alla sätt. Får håret att hålla. Inte crunchy, lätt att borsta ur. Men det här fucking hårsprayet har heat protection i sig. Vilket betyder att man kan använda det här för att få lockar att hålla längre. Få håret att sitta bättre. Man kan styla håret efter att man har gjort hårspray. Det ska man ju vanligtvis inte göra eftersom
Det ska man ju vanligtvis inte göra, eftersom då bränner du in hårsprayen liksom i håret och skadar då håret, sliter på håret. Och det gör man inte med den här, och den är så jävla bra. Och Living Proof, som sagt, fan vad de har blivit mina favoriter under 2022. Och jag ser så mycket fram emot att testa mer ifrån dem. Och det är allt jag har att säga denna vackra dag i januari. Okej, den är inte duggvacker, det pissar ner, jag är hungrig. Ni fattar, jag har inte kommit in i det här med att filma, hörni. Bear with me. Men tack för att ni kikade på dagens video. Som sagt, 2023 kommer ha så sjukt mycket bra smink- och skönhetsreleases, I'm sure. Glöm inte bort att titta på årsfavoriter med smink också på kanalen. Jag hoppas att ni har gillat den här. Jag hoppas också verkligen att ni trycker tummen upp. Prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en kommentar. Vad tycker ni om alla de här grejerna? Vad är bra? Vad är dåligt? Vad har ni testat? Vad är era favoriter? Jag vill givetvis jättegärna höra. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video.